Hej, ursäkta, kan du hjälpa mig med beställningsautomaten? Självklart, det är lätt när man vet hur det funkar. Tack, det är min första gång här på Max. Det är kul. Börja med att trycka på skärmen där. Okej, jag ser beställ här. Ska jag trycka där? Ja, precis. Nu väljer du om du vill äta här eller ta med. Vi sitter här så jag trycker på äta här. Bra! Nu kan du se menyn på skärmen. Det finns många hamburgare. Jag gillar kyckling. Tryck på kycklingburgare, då ser du alternativen. Jag vill ha en crispy chicken. Hur lägger jag till den? Tryck bara på burgaren och sen lägg till. Klart. Kan jag lägga till pommes? Ja, tryck på tillbehör och välj pommes frites. Jag tar en liten pommes. Behöver jag välja sås också? Nej, såsen ingår oftast när du väljer meny. Okej, tack. Jag vill ha en cola också. Du hittar drycker under dryck. Välj cola. Nu är jag klar. Hur ser jag min beställning? Tryck på varukorgen längst upp till höger. Jag ser allt där. Kan jag betala direkt här? Ja, du betalar med kort eller Swish vid automaten. Jag har kort. Ska jag sätta in det nu? Ja, det går bra. Följ instruktionerna på skärmen. Det fungerar. Hur får jag min mat sen? Du får ett nummer på kvittot. Titta på skärmen där borta. Aha, när mitt nummer visas kan jag hämta maten. Exakt. Personalen ropar också upp numret ibland. Perfekt, tack så mycket för hjälpen. Ingen fara. Hoppas maten smakar bra. Vill du rekommendera något nästa gång jag kommer? Testa deras halloumi-burgare. Den är min favorit. Bra tips. Ha en trevlig dag här på Max. Tack detsamma. Trevlig lunch. Hej Anna, hur gick dina samtal idag? Hej Erik. De gick bra, men några var svåra. Vad var det som var svårt? En del personer ville inte prata alls. Ja, det känner jag igen. Många lägger på direkt. Precis, det känns lite tråkigt ibland. Jag håller med, men ibland är folk vänliga. Ja, jag pratade med en man från Göteborg. Han var snäll. Vi pratade om vädret och hans katt. Vad roligt, jag får oftast korta svar. Har du några knep för att få folk att lyssna? Jag brukar börja med att presentera mig tydligt. Sen försöker jag låta glad och trevlig. Smart. Jag ska försöka låta mer positiv också. Ibland hjälper det att ställa enkla frågor. Vilka frågor brukar du använda? Hur mår du idag? Brukar fungera bra. Jag ska prova det nästa gång. Jobbar du ofta kvällsskiftet? Ja, jag trivs bäst när det är lite lugnare. Jag jobbar helst på morgonen, då är jag piggare. Hur länge har du jobbat här på callcentret? Snart 2 år. Du då? Jag har bara jobbat här i 6 månader. Tycker du att jobbet är stressigt ibland? Ja, speciellt när vi har kampanjer. Samma här, men kollegorna gör det roligare. Jag gillar också vårt team. Alla hjälper varandra. Och det är skönt med fikapaus tillsammans. Verkligen. Lite kaffe gör stor skillnad. Nu måste jag ringa nästa kund. Lycka till, Erik. Tack Anna, lycka till du också. Hej, läser du ofta digitala böcker här? Hej, ja, jag gillar att läsa på surfplattan. Jag brukar läsa e-böcker på min mobil. Det är smart. Vilken app använder du? Jag använder oftast Biblio eller Storytel. Jag har hört om Biblio men aldrig testat. Den är bra.
Man kan låna böcker gratis med bibliotekskort. Läser du skönlitteratur eller fakta? Mest romaner men ibland deckare också. Vad gillar du att läsa? Jag väljer ofta biografier eller noveller. Jag tycker om korta berättelser. Läser du någon svensk författare? Ja, jag gillar Camilla Läckberg mycket. Hennes böcker är spännande. Har du testat ljudböcker? Några gånger. Det är skönt när man promenerar. Jag lyssnar ibland på ljudböcker när jag pendlar. Brukar du läsa på kvällarna? Ja, ofta innan jag somnar. Jag med. Det är avslappnande. Brukar du använda bibliotekets datorer här? Ibland för att ladda ner nya e-böcker. Annars tar jag med min egen surfplatta. Hur ofta besöker du det här mediarummet? Kanske 2 gånger i veckan. Det är lugnt här. Jag gillar också den tysta miljön. Blir du inte trött i ögonen av skärmar? Lite ibland, men jag tar pauser. Smart. Jag försöker också vila ögonen ibland. Har du tips på en bra e-bok jag kan läsa? Prova Ett litet liv av Hanya Yanagihara. Tack för tipset. Jag ska söka efter den i appen. Varsågod. Hoppas du gillar den. Hej Anna, har du varit i ett sånt här gymnasium förr? Hej Johan. Ja, många gånger när jag var elev. Jag också. Vi hade alltid idrottstävlingar här. Minns du när vi spelade basket mot klass 8B? Ja, det var svårt men så roligt. Jag var målvakt i fotbollslaget. Var du också med? Jag spelade back. Jag gillade att försvara målet. Var din favoritgren fotboll eller något annat? Jag älskade spjutkastning faktiskt. Oj, jag tyckte det var svårt. Jag gillade löpning bäst. Vi brukade springa stafett här varje vår. Ja, och friidrottsdagen var årets höjdpunkt. Efter tävlingarna fikade vi alltid i matsalen. Vi hade kanelbullar och saft. Just det, alla var så glada, även om vi förlorade. Vem var din idrottslärare på den tiden? Han hette Erik Andersson, mycket snäll. Min lärare hette Susanne. Hon hejade alltid. Det känns speciellt att vara här igen, eller hur? Ja, jag blir nästan lite nostalgisk. Känner du igen några av redskapen där borta? Ja, bänkarna och bollarna ser likadana ut. Vi brukade hoppa över de blå mattorna. Jag har ramlat många gånger på dem. Så mycket har förändrats, men inte gympaandan. Nej, och barnen är fortfarande lika entusiastiska. Minns du när vi fick medaljer efter tävlingar? Ja, jag har kvar min medalj från höjdhoppet. Vad fint! Jag har ett gammalt lagfoto hemma. Vi borde samla hela klassen här igen någon gång. Det vore riktigt roligt, som förr i tiden. Ja, bara vi slipper springa lika långt. Haha, då fikar vi hellre istället. Hej Erik, är du nervös inför det årliga samtalet? Hej Anna. Ja, lite faktiskt. Det känns viktigt. Jag förstår, jag brukar förbereda mig i förväg. Hur menar du då? Jag skriver ner mina mål och vad jag har gjort bra. Bra idé. Skriver du ner på papper eller dator? Jag skriver i min anteckningsbok. Det känns tydligare. Jag tror jag ska göra samma sak i år. Jag övar också på att prata om mina styrkor. Det är svårt ibland. Jag vill inte låta skrytig. Jag håller med, men det är viktigt att visa sitt arbete. Har du några tips för svåra frågor från chefen? Ja, om jag får en svår fråga tar jag tid att tänka.
Jag brukar vara ärlig och fråga om hjälp om jag behöver. Det låter klokt. Jag ska försöka vara ärlig också. Brukar du be om feedback från kollegor före samtalet? Ja, ibland. Det hjälper att höra vad andra tycker. Vilka är dina mål för samtalet i år? Jag vill få mer ansvar och nya arbetsuppgifter. Och du, Erik? Jag vill gå en kurs i projektledning under året. Jättebra mål. Berättar du det direkt för chefen? Ja, jag tänker det. Annars vet ingen vad jag vill. Precis. Det är viktigt att säga vad man hoppas på. Hur känner du för samtalet imorgon? Jag är lite nervös, men förväntansfull också. Vi kan peppa varandra. Du är alltid så positiv. Tack, Erik. Du är också bra på att ge stöd. Vi klarar detta. Vårt kontor i Stockholm är toppen. Ja, vi har en bra chef och fina kollegor här. Lycka till imorgon, Anna. Tack detsamma. Vi ses på kontoret. Hej, vilken fin balkong du har, Anna. Tack, Erik. Jag älskar att odla här. Vad har du planterat i dina krukor? Jag har tomater, basilika och lite jordgubbar. Åh, jordgubbar, växer de bra där? Ja, de trivs faktiskt i solen. Jag har försökt odla paprika, men det var svårt. Behöver de mycket vatten? Ja, och de gillar värme också. Hur ofta vattnar du dina växter? En gång om dagen om det är varmt. Ibland glömmer jag, men de klarar sig ändå. Jag sätter alltid alarm på mobilen för att minnas. Bra idé. Har du några blommor också? Ja, pelargoner och några små violer. Pelargoner är typiskt svenskt, tycker jag. Ja, min mormor älskade pelargoner också. Det är fint med blommor bland grönsakerna. Jag tycker om färgerna och dofterna tillsammans. Hur startade du med balkongodling? Jag såg ett program på SVT om stadsodling. Sedan köpte jag frön på torget i Göteborg. Jag köper mina plantor från en liten butik här. De har bra jord och tips om skötsel. Jag tycker det är avkopplande att plantera. Ja, ibland sitter jag och tittar på utsikten. Det är skönt att ha lite natur mitt i staden. Har du fått några grannar intresserade? Ja, ibland byter vi sticklingar och frön. Det låter trevligt. Jag vill också byta växter. Du kan få lite basilika nästa gång. Tack, jag tar gärna emot en planta. Hej, tittar du också på elcyklar idag? Ja, hej. Jag vill cykla mer miljövänligt. Samma här, jag heter Anna förresten. Trevligt att träffas, Anna. Jag heter Erik. Har du cyklat elcykel förut? Nej, aldrig. Det är min första gång. Jag har provat en gång i Stockholm. Det var kul. Bra att höra. Tyckte du det var lätt? Ja, mycket lättare än vanlig cykel. Och det går snabbare, speciellt i uppförsbackar. Det låter härligt. Jag bor nära många backar. Perfekt för elcykel då. Bor du i Uppsala? Ja, precis. Uppsala har fina cykelvägar. Jag gillar att cykla till jobbet. Det känns bra. Jag brukade ta bussen men vill testa elcykel nu. Och så sparar man pengar på bensin. Absolut. Tycker du elcyklarna är dyra? Lite, men jag tror att det lönar sig i längden. Det tror jag också. Och de är tysta och smidiga. Ja, jag gillar också att de är bra för miljön. Har du någon favoritmodell här? Jag tycker om den röda där borta. Den ser stabil ut. Ja, den är snygg.
Jag sneglar på den gråa elcykeln. Du menar den med korg? Perfekt för att handla mat. Precis. Jag handlar ofta ekologisk mat. Bra för miljön. Använder du också kollektivtrafik? Ja, ibland, men mest buss och tåg till Stockholm. Jag gillar tåg också. Det känns miljövänligt. Har du testat elsparkcyklar i stan? Ja, men jag föredrar elcykel. Mer stabilt tycker jag. Jag håller med. Cyklar känns säkrare och roligare. Vi borde fråga personalen om vi får prova en cykel. Bra idé, Anna. Vi kanske ses ute på cykelvägarna snart. Hej, har du bott i en internationell studentkorridor? Ja, faktiskt. Jag bor här med folk från många länder. Vad kul. Jag heter Erik och du? Jag heter Elin. Varifrån kommer dina korridorskompisar? De kommer från Spanien, Italien och Tyskland. Spännande. Lär du dig några nya språk? Lite. Jag försöker prata engelska och lite spanska. Mina rumskompisar pratar franska och japanska. Oj, det låter svårt. Hur går det med kommunikationen? Vi pratar mycket engelska. Det funkar bra. Ibland lär vi varandra enkla ord på våra språk. Det är smart. Vad brukar ni laga för mat tillsammans? Vi lagar pasta, tacos och ibland sushi. Vi brukar göra svenska pannkakor på söndagar. Jag älskar pannkakor. Alla gillar svensk mat. Har ni haft några kulturkrockar? Ja, ibland. Någon tyckte vår middag var för tidig. Men vi skrattar mest åt våra skillnader. Vilket land har du lärt dig mest om? Jag har lärt mig mycket om Frankrike och deras mat. Jag vill resa till Tyskland någon dag. Det låter bra. Kanske kan du besöka din kompis där. Ja, hur länge har du bott i den här korridoren? Jag har bott här i 1 år nu. Och du? Bara 3 månader. Allt är fortfarande nytt. Känner du dig hemma här? Ja, det är väldigt mysigt och vi har roligt ihop. Jag tycker också att det är lätt att hitta vänner här. Vilka aktiviteter gör ni tillsammans här i huset? Vi ser ofta på film på fredagskvällar. Ibland spelar vi spel eller lagar mat ihop. Det låter supertrevligt. Vill du se film med oss på fredag? Gärna, det vore roligt att träffa fler från huset. Hej, är du också här för matlagningskursen? Ja, det är jag. Jag heter Erik. Och du? Jag heter Anna. Kul att träffas, Erik. Kul att träffas, Anna. Gillar du att laga mat? Ja, men jag vill lära mig laga hälsosamt. Jag också. Jag försöker äta mer grönsaker nu. Vilka grönsaker brukar du använda? Oftast broccoli, paprika och morötter. Det låter gott. Jag brukar använda zucchini också. Har du något favoritrecept? Jag lagar ofta grönsakssoppa med linser. Låter gott. Hur gör man den? Man kokar grönsaker och linser med kryddor. Det är enkelt och nyttigt. Tack för tipset. Jag vill prova. Vad brukar du laga hemma? Jag gillar att göra ugnsrostade rotfrukter. Mums. Använder du olivolja? Ja, lite olivolja och färska örter. Det är smart. Jag undviker fritera mat. Jag också. Det är bättre att baka i ugnen. Har du några tips för att minska socker? Ja, jag använder frukt istället för socker. Bra idé. Jag vill testa baka med banan. Banan är perfekt i pannkakor och kakor. Tack för tipset. Lagar du ofta mat hemma? Ja, nästan varje dag. Det är både roligt och billigt.
Jag vill bli bättre på att planera måltider. Jag skriver en matlista varje vecka. Smart! Då slösar man inte på maten. Exakt, och det blir mindre stress också. Tack för samtalet, Erik. Låt oss laga mat nu. Tack själv, Anna. Lycka till i kursen. Hej! Är du här på jobbmässan också? Ja, hej. Jag heter Emma. Är du här för att byta jobb? Ja, jag heter Johan. Jag funderar på att byta karriär. Vad spännande. Vad arbetar du med nu? Jag jobbar som mekaniker i Göteborg. Kul! Varför vill du byta yrke? Jag vill göra något nytt, kanske arbeta med IT. IT är populärt nu. Har du studerat det förut? Nej, jag har bara läst lite på nätet. Jag tänker gå en kurs om datorer och programmering. Bra idé. Jag vill också studera vidare. Vad jobbar du med nu, Emma? Jag är sjuksköterska i Malmö. Jag älskar att hjälpa människor, men det är stressigt. Jag förstår. Vad vill du göra istället? Jag funderar på att bli lärare i svenska. Det låter spännande. Gillar du att undervisa? Ja, jag tycker om att prata med folk och lära ut. Har du hittat några intressanta företag här? Ja, några skolor söker efter nya lärare. Jag har också pratat med ett universitet. Vad bra, jag har hittat en IT-byrå som söker folk. Kanske får vi båda nya jobb här idag. Ja, det vore fantastiskt. Är du nervös? Lite grann. Det är en stor förändring. Jag också, men det känns bra att våga prova. Absolut. Man måste våga för att lyckas. Vilka kurser vill du gå för att bli lärare? Jag tittar på pedagogik och språkdidaktik. Och du? Vilken kurs vill du börja med? Jag vill gå en grundkurs i programmering först. Lycka till, Johan. Hoppas vi ses som nya kollegor snart. Tack, Emma. Lycka till du också. Vi ses kanske igen här.